Men samlar du på samma saker? Ja, ungefär. ungefär. Ja, mycket fordonsrelaterat. Jag tror Sören har fler snöskotrar. Vi måste pröva en sak. Ja, det är väl som kärare då ungefär. Kan jag häva en snusen i tanken ska du få se. Det luktar bensin ändå hit. Det här är absolut inte säkert. Jag flyttar på mig. Alltså. De står inte framför. Hallå, hallå. Tjena Douglas. Hallå? Läget? Ja, fint. Ja, bara bra. Hörru, vilken fin lokal ni hade. Ja. Och mycket grejer. Ja, här är våran samling. Men vad är temat? Finns det någon röd tråd här? Det är väl merparten mopeder, snöskotrar. Motorcyklar. Och så nostalgi runt omkring det. Radioapparater, lite symaskiner, lite bensin och nostalgi. Navkapslar säger jag också. Navkapslar. Hockeyspel. Ja. Flipperspel. Flipperspel. Mm. Men var kommer det här samlandet ifrån då? Ja, det har funnits hela tiden. Hela livet. Mm. Det var väl när vi fick tag i den här lokalen som det kanske eskalerade lite grann. Ja. Men vi har ju samlat hemma i förråd och sådär tidigare också. Ja. Men samlar du på samma saker? Ja, ungefär. Ja, mycket fordonsrelaterat. Jag tror Sören har fler snöskotrar. Jag brinner lite för motorcyklar. Ja. Och var är vi någonstans? Vi är i Harads, en liten by i Norrbotten. Det här var första mopeden som jag så att säga började samla på, förutom de man då hade när man själv var 15. Men de har jag tyvärr inte kvar. Det här var väl den första i den här samlingen då. Och det är då en Apollo motorett från 1957 med Syndap-motor på 0,8 hästar och pedaler. Den här har jag kört en hel del med faktiskt. Nu har den stått i många år och sådär, men jag tycker den är fin. Fint originalskick. Inte speciellt sliten. Har stått mest inomhus i större delen av sitt liv. Det här är ju en Monark M56. Tyvärr så har den är inte färdigställd. Motorn ligger i kartong än så länge. Men själva ramen är renoverad och färdig. Jag vet dock inte årsmodellen på den. Men du, vad är det här för någonting? Det där är en elmoped. Troligtvis är den byggd på 60-talet. Delar är tagna från kompakten, framgaffeln och bakskärm och sånt där. Och motorn ser ju tidstypiskt ut från 60-tal. Kanske har det varit någonting som man har använt i industrin, kört inomhus med eller något liknande. Man behövde något elektriskt fordon. Men jag har inte så mycket information mer än så. Den är som tvåväxlad så man har halv fart och full fart. Och den växlar om mellan 12 och 24 volt när man vrider på gasen. Jag har kört mer än tidigare. Nu batterierna är oladdade, dåliga. Men den borde funka om man antingen fixar nya batterier eller kan ladda dem. Det är en Husqvarna modell 29 från 1952. Ja, det här är ju då min farfars gamla motorcykel. Pappa har ju berättat om den här motorcykeln under min uppväxt. Min farfar när han hade kört klart med den liksom, så den var egentligen helt slut. Så då sålde han den till några pojkar här i byn som då fortsatte köra sönder den. Och ställde undan den i en gammal lada och där har den stått sedan dess. Men papperna har funnits i våran ägo hela tiden. Men då lyckades vi hitta igen den, tog hem den, men det var ett vrak då. Så jag har knallat och renoverat den under flera år egentligen. Och försökt göra det så bra jag kunnat. Så jag har försökt göra det lite extra bra i och med att det är farfars gamla. Det är en DKV Hobby från, jag tror 57 tror jag den är ifrån. Köpte den här nere i Dalarna för, vad är det?
Det måste ju vara 10 år sedan kanske mer, 12. En 75 kubikare tror jag det är. En frän liten sak. Den går faktiskt bra. Den går som en modern EU-moppe. Det är ju variatordrift på den och riktigt behaglig att köra. Den här köpte jag av en ungdom i Luleå som hade byggt om den. Det är ju en gammal sån här pensionärssparkcykel. Sen har han satt dit en minimotor bak till. Ramen är ju på vänster sida där och framgaffeln på höger sida. Ganska farlig att köra. Men den går bra. Men hur fort går en sån här maskin då? Ja, dryga 50 i alla fall. Så den är lite... lite kul grej. Och så när du tar kurva fort, om du tar en vänsterkurva, ja då går den ju upp. Går det åt fel håll, om du tar en högerkurva då slutar han ju driva. För då är ju motorn i luften. Vi kallar den för Crescent Crazy. Ja. Det här är en Push Alabama från 1966. Renoverad, omlackerad och fixad till. Pushen köpte jag i Falun där på marknaden. Fin färg. Den där är fin. Fin modell av moped. Den går bra. Många av de här mopparna och motorcyklarna fungerar ju, men i och med att de inte används så ofta så det är ju det vanliga problemet med att det slitage, alltså slutluft i däcken, förgasarna måste rengöras och gammal bensin och sånt där, så att det är ju alltid, skulle man vilja få igång många så måste man då lägga ner några timmar innan man har fått igång alla maskiner. Ja. Men många skulle nog med ganska enkla medel fungera. De flesta går ju faktiskt. PV? Ja, en PV. DS från 1953. Maronröd metallic också, som egentligen lite ovanligt kan man väl säga. De fanns ju bara under några år just i metallic. Den här bilen är rätt original, har nästan gått 10 000 mil. Men den är däremot omlackerad. För det var ju mycket problem med de här metallic-lackerna på. Så Volvo la ju ner dem där någon gång i mitten på 50-talet. Ja, försöker använda den på sommaren, men det blir ju inga långa mil. Det är ju ändå en liten motor och 3-växellåda och fina sommartrippar kan man fara på. Inte så långt bort, men det är en trevlig bil att åka. Man kan åka och köpa glass eller så på sommaren. Så du är skoternörden? Jag är skoternörden, ja. För vilka roliga skotrar det här var. Ja, det är lite udda fåglar. Vad är det där för någonting? Det ser ut som en groda det där. Ja, en Yamaha Europa 69. En väldigt trevlig maskin att köra. Fungerar förvånansvärt bra för att vara en gammal maskin. Ja, det är en läcker färgsättning på den. Udda utseende. Den ser inte så aggressiv ut, den är mer söt. Ja, den är söt. Men använder du de här då? Ja, vi har ju haft lite sådana här veterantävlingar här uppe och kört med dem. Så de flesta skotrar här har gått på de tävlingarna. Du fick ju köra på vägarna i Kanada. Så att det är därför den har blinkers och backspeglar och sånt. Väldigt mjuk i fjädringen fram. Så när du har kört efter en skoterled så när du stannar så fortsätter den ett tag innan den lugnar sig. Scorpio Brutt 74 tror jag det är. Sitter en liten trippel i den. En 440 vätskekyld. Går väldigt sött som en symaskin. Kanske inte så mycket att åka med, det är väl kanske 50 hästar, men väldigt trevlig maskin. Såldes den här i Sverige? Nej, det tror jag inte att den gjorde, utan den här är importerad. Motorn den heter Brutanza. Det är en Scorpio Brutt. Väldigt sportig för sin tid. Vi måste pröva en sak. Ja, det är väl som kärare då ungefär. Kan jag häva en snusen i tanken ska du få se.
skifta bensinen då hit. Det här är absolut inte säkert. Jag flyttar på mig. Alltså. De står inte framför. Nej. Det är ingen idé. Han har sommarlov. Den måste nog tas isär lite förgasare och sånt på. Men vad är det i det hörnet där? Ja, det är ett litet specialbygge som jag och en kompis byggde ihop för ett antal år sedan. Skido körde ju tävling med någonting som de kallar för Double Eagle, dubbla motorer. Jag tror att de slog fartrekordet 100 miles per hour med en sån här. Och det är ju alltså satt dit en extra motor. Det måste vara jätteframtung. Ja, den är tung, den är väldigt tung. Den främre motorn har vi ju gjort så att i och med att den är felvänd så går den baklänges. Och i och med det så har vi byggt om variatorerna och alltihopa så att det ska lira ihop. Lite svårt att få det, men det funkar i alla fall. Det gör det. Men det är väldigt trångt blir det ju med dubbla motorer. Hur är den att starta då? Ja, det är ju lite, man måste vara två. Medan de är kalla de är lite besvärligt. Polaris 650 89, en vanlig med förgasare. I ett ganska fint skick. Ett otroligt härligt ljud igen. Jag tycker att det är det vackraste trippelljudet. Det är 650. Nu. Härligt ljud. Fantastiskt ljud. Luktar gott också. Ja, väldigt. Ja. Hur många snöskotrar har du? Ja, det är väl snudd på 60 i alla fall. Va? Ja, det är några. Inte nu alla i skick så att det fungerar, men mycket objekt och så. Men hur kommer det sig att du håller på med snöskotrar då? Nej, men jag tycker just det gamla snöskotrar, det fanns så många olika konstruktionssätt, det fanns så många olika tänk när de byggde maskinerna. Nu för tiden är ju alla i stort sett likadana, men förr var det väldigt olika på dem. Roligt att se hur de tänkte och så. Men sen har du en riktig racermaskin här. Det här är en riktig racer. Linson. Gjord i aluminium. Sitter en 6 hästars snöslungen motor bak till. Energiförsörjningen är ju lite fram på den. Det sitter en dynamo mot primärvariatorn. Och så cykellyser fram. Och cykellyser då framför. Det var väl den elen som fanns på den. Bromsar var extra utrustning. Det behövdes tydligen inte. Eller ser inte ut att ha någon vidare markfrigång. Nej. Kör fast på parkeringen. Ja. Väldigt udda att köra. Det är nästan obehagligt. Jag gillar ju ändå att det är någon som har bestämt hur man ska sitta på den här. Mm. Det är inget annat, man sitter så. Ja. Jag var faktiskt med i en backtävling i en slalombacke här i närheten. Det gick väl inte så bra, det var ju mest en plåggrej. Jag fick ju sparka mig upp för den har ju inte kraften i sig riktigt. En Panther 760 med en enormt stor fläktkyld motor. Inte så mycket att åka med, 50-60 hästar, kanske 50. Lite udda med sina avgaspipor på utsidan. Jag vet av en till i Sverige, jag vet inte om det finns fler, men de är också väldigt udda. Jag köpte den här i Rättvik. Den var direkt importerad från USA. Väldigt fint skick på den. Och packväskor bak. Och så någon panter som försäktar livet till den. Jajamän. Det var så de gjorde. Den heter Speedway Blue Max. Sitter en fartvindskyld coolermotor 440. Och den har någonstans mellan 70 och 80 hästar. Den är ganska pigg den där.
dubbla valbroförgasare och helt omöjligt att ställa in. Men vad är det här för stor grej? Arjeplog Sputniks tillverkades, skulle tro, 20 exemplar av i Arjeplog. Och det här är nog bland den första. För den här har en Monarch Blue Arrow-motor som är ombyggd till fläktkyld och så sitter en Volvo M30-låda för att få fram och back på den så att säga. Och så har du en kälke bak du sitter på, så den är ju som midjestyrd. Men ska du föreställa en snöskoter det här alltså? Ja, det ska väl kanske vara det, men jag vet inte vad de användes till egentligen, om det var något arbetssyfte eller vad det var. Men du, vad är det här för någonting? Snowrunner? Snowrunner, Chrysler. Kommer jag ihåg när jag gick på gymnasiet i Boden så fanns det en skoterfirma som hade en ny sån här och sålde. Jag tänkte en sån där vill jag ha. Jag tror den då nypriset var 3300 kronor. Men jag hade aldrig råd till den då. Men då fick jag tag i den för ett antal år sedan. Lite speciell att köra. Väldigt vinglig. En liten tvåtaktsmotor. Den var gjord så, det sitter sprintar överallt. Bland annat tändsticksnyckeln, den håller ihop ena delen av ramen. Du rycker ut dem och så kan du kasta den i kofferten på bilen. Den har ju en form av variator eller slungkoppling och sen så går den ner till en cykelkedja som har påsvetsade plattjärn som är vulkade på då. Så det är egentligen en cykelkedja som är matta på den. Går den här att köra med? Den här går att köra med. Ja, men alltså går det att köra med? Alltså den funkar rent? Ja, efter ett spår. Ja. Efter ett spår så går det att köra med. Det är ju, i djupsnö är det ingen höjdare. Vad är det här vita för någonting? Det är en City-el, en liten trehjulig elbil. Tillverkades i Danmark av ett företag som jag tror också heter City-el. Och den här är från slutet på 80-talet. Jag är inte helt säker på årsmodellen, men jag tror produktionen började 87, så den är väl gjord efter det. Det är en 2,2 hästkrafters elmotor som går på 36 volt. Den är som en bil invändigt. Den har ju ratt och precis blinkers och vindrutetorkare och allting sitter där framme. Men den har inga dörrar, utan för att komma i och ur då hissar man upp hela överdelen på karossen. Då. Är den stabil att åka med? Så länge det är en rak och slät väg så känns den ju ganska stabil. Men, ja, men den har elektrisk värme, ja, precis. Så då får du ju kortare räckvidd då, i och för sig. Jag tror toppfarten är väl 45 eller kanske 50 kilometer i timmen och sånt. Och räckvidden ska väl vara runt 5 mil med de här blybatterierna som satt original i dem. Sådär. Men jag tror de är ganska populära, i alla fall i Danmark och i Tyskland också har jag läst lite om att det finns klubbar och sånt. Och många som konverterar dem till att det är moderna batterier. Får runt och finåker med dem då. Vad är det här för någonting? Ja, det är väl bland det första åkklippare. Väldigt liten, väldigt högljudd, väldigt farlig. Det går inte slå av några aggregat eller så, det går alltid. Är det alltid på? Det är alltid på. Man ska ju ändå klippa så det ska ju vara på. Ingen aning var den kommer ifrån. Den bara är här. Frän? Ja. Ser farlig ut i alla fall. Ja. Och funkar. Vad är det där för någonting då? Agrionet tror jag den heter. Det är en jordfräs, men man kan ändå säga att det är en moped. För som du ser så är det ju mopedmotor, tank. Det är som att den är byggd av en mopedtillverkare kan man tänka. Jag vet inte om den är franskt eller vars den är tillverkad, inte, men något frän. Var hittar du den här någonstans? Ja, var hittade jag den här? I Hackas är den köpt. Uppåt landet. Ännu mer uppåt än vad vi är. Victoria motor, tandemhoj, fungerande.
kanske behov av lite renovering, men den funkar och går. Det här känns ju också livsfarligt. På något sätt. Ja, jo. Vi har kört dragracing. Jo, vi körde ju dragracing. Moped. Ja, moped dragracing. Då får man ju om man är 2 som trampar ordentligt, plus motorn då, så går det ganska fort. Ja, det var typ drygt 50 tror jag det gick där. Men du styr allting framifrån. Den som Ja. sitter längst fram, det är han som har power. Det är han som Exakt. bestämmer. Han bakom är bara tvungen. Han bara åka med i det. Ja, det verkar roligt ihop i alla fall. Ja, Ja. ja, det ska ju vara kul. Vad är det här för någonting? Centrifug? Ja, en gammal frysbox, 50-talare. Frysbox? Polar. Den här var faktiskt i bruk när jag hämtade den här i Storfors tror jag hämtade. Vad snygg den var. Riktigt tjusig. Den tar nog lite ström den där. Ja, jag tänkte säga det, den drar någon ström den där. Och sen en dammsugare som är från Jönssonligan, höll jag på att säga. Jajamän, han kom hit med den. Och sen har vi då den här gamla radioapparaten som aldrig är upppackad. Till och med garanti är det på den. 6 månaders garanti. Jajamän. Centrum. Så, men den får väl fortsätta vara nerpackad helt enkelt. Men hur är det i Norrbotten generellt? Finns det mycket grejer? Det har funnits väldigt mycket grejer här, men det är ju utplockat där. Det är ju svårt att hitta nu Ja. för tiden. Och mopeder och sånt här, det börjar vara så dyra saker. Vi började ju samla när det var relativt billigt. Är det någonting ni saknar i samlingen då? Ja, det finns mycket. Åh, herregud. Det finns mycket. Vad är det du är ute efter då? Ja, jag kan inte säga. En av varje. Ja, en av varje. Det är ett bra motto. En av varje, ja det ska jag anamma. Det var bra.